tänk på regn och snö. Sola, bada och ha kul med sunt tripp över jul. Lasse sköter kroppen din, gör så att din form är fin. Tjocka, simma och må bra med ett sunt tripp varje dag. Ja, jag ska be att få presentera mina två medhjälpare här på scenen. Det är Affe på dragspel. Stor applåd! Och Gabbe på kongas. Gabbe som är det stora tunga kortet när det gäller natturerna. Då kan vi sjunga på det här viset. Okay. Om du vill ha nattklubbsväng, häng då med i Gabbes gäng. Gå på disco, rulla hatt med samtripp varje natt. Jag undrar om det finns någon familjen Stork bland gästerna. Vi heter faktiskt Storch och inte Stork. Jaså, Storch. Ja, förlåt. Till brudparet från Rutan och Nisse. Heja på och tappa inte orken, för om 9 månader kommer storken. Storch. En applåd. Jag tycker vi skålar för brudparet. Och jag tycker att brudgummen själv kan komma upp och öppna korken. Gorsen! Vad var du?